därför gillar konsumenten den. Alla företag som säljer någonting och gör det och på något sätt försöker attrahera publiken via nätet kommer flytta ut sina butiker från den egna sajten och liksom sluta med det här driva trafik. Det kruxet med det här är att alla idag, alla diskussioner, alla debatter, allting handlar om hur man i affärslivet oroar sig för den här utvecklingen. Den är så läskig och så farlig. Framförallt oroar man sig för att de anställda ska bli mindre produktiva och att hemlig information ska läcka ut. Och visst, det är ju helt naturligt. Man har alltid i alla förändringsprocesser oroat sig. Man vet liksom vad man har haft men inte vad man får. Det vet alla som jobbat med förändringsprocesser. Och det enda skillnaden nu är väl att det kanske är uppifrån man oroar sig, inte underifrån. Makt har aldrig självmant bara sagt så här: okej, jag inser, jag är körd, det är dags för er att ta över så här, ta det. Utan då oroar man sig också om man ska söka makten. Men kruxet är att om man oroar sig, som till exempelvis medieindustrin, de oroar sig så mycket så att de håller på så här, sätter upp staket och säger så här: vi testar det här, vi ser om vi kan få folk att betala 3 spänn för att läsa det här. Och så säger folk så här: alltså konsumenten har ju aldrig tänkt CPC, vad är då kost per klick? Cost to who? Det kostar inte mig någonting att klicka på nätet. Det är helt gratis hjälp. Så frågar du om jag är beredd att betala, det är klart jag inte är. Du skriver ju samma sak som alla andra, då bara går jag vidare så. Det här är ett fascinerande citat från en Amazon-anställd som säger så här: we sold more books today that didn't sell at all yesterday than we sold today of all the books that did sell yesterday. Det här är förflyttningen i den här svansen. Det händer någonting som är så stort, så obegripligt, så att de tjänar mer pengar idag på att sälja flera böcker, flera titlar, trots att det bara är ett ex utav varje, än vad de tjänar på Harry Potter. Så de behöver inte längre vara Harry Potter och Lisa Marklund-fanatiker, utan de kan bara tillhandahålla alltihopa. Och bevisningen gör en större affär, för svansen är alltid längre än vad den här massan är. YouTube växer med 1 dygn varje minut just nu. 24 timmar in i YouTube, varenda minut. Och då säger alltid alla mediechefer: ja, men vad är det för kvalitet då? Kvalitet är subjektivt. Så det som jag tycker om kanske inte du tycker om och vice versa. Jag kan välja att titta någonting på YouTube före en SVT-dramaproduktion och så här. Kvalitet är inte bara tekniskt, det kanske inte bara en skådespelarinsats. Men man tänker ofta så här: men varför gör de inget vettigt istället? Hur kan man sitta och ägna nätterna åt att liksom fylla i grejer på Wikipedia och bygga liksom något jäkla uppslagsverk eller så? Och så jag tänker inte mer på det, för jag ska sappa lite på tv och så. För det är det vi andra håller på med. Inre motivation. Varför lägger folk tid på nätet? Fundera lite på inre versus yttre motivation. Vi vet allihopa det här. Hur kommer det sig att någon som är passionerad fiskare, så fort man säger så här: men fan, vi anställer dig för att fiska. Så var det jobbigt igen. Så var det helt plötsligt tråkigt. Så fort vi betalar någon för att göra en sak, så blir det helt plötsligt tråkigt. Extern motivation har aldrig kunnat konkurrera med inre motivation. Och det vet alla åtminstone som jobbar med HR-perspektivet och så. Hur kommer det sig att alla somnar så fort de får en anställning? Det funderar man hela tiden. Det är bara det här. Får min inre motivation en kick? Får jag någon form av ökad självständighet utav det jag håller på med? Blir jag friare? Får jag kompetens? Vinner jag så jag känner mig ännu säkrare på det jag håller på med? Att jag får en tillfredsställelse i mina handlingar i det jag gör? Känner jag tillhörighet? Ni vet det här grupptillhörighet som man ända från ungdomsåren, när folk liksom till och med kan sladda in i såna här hemska spår och bli nazister och allt möjligt, bara för att man vill tillhöra en grupp. Grupptillhörighet är jätteviktigt för individen. Eller hittar jag generositet? Är det så att folk hjälper mig? De här sakerna, de triggar vårt inre på ett sånt sätt så att det blir fullständigt solklart för den människa som börjar liksom rota runt på internet och hitta de här motivationskickarna, att det är här man får tillfredsställelse här. Inte av den externa motivationen så. Om vi tänker ur det perspektivet så är internet en plats för första gången där vi inte behöver be om lov. Om jag spelar gitarr så behöver inte jag gå till Sony BMG och fråga om de kan tänka sig att ge ut mig. Och så kastar de det i papperslådan och säger: han var inte bra nog så här. Men för då kan jag bara ge ut det själv. Jag behöver inte be om lov. Så det är en möjlighetsmaskin. Och det är klart att den tillfredsställer en enorm massa saker i vår inre motivation. Hur många av er känner till att titta på Dave Carroll? Tillräckligt få i alla fall. United Airlines on my way to Nebraska. The plane departed Halifax, connecting in Chicago's O'Hare.
said from the seat behind me, my God, the throwing guitars out there. The band and I exchanged a look, best described as terror, at the action on the tarmac, and knowing whose projectiles these would be. So before I left Chicago, I alerted 3 employees who showed complete indifference towards me. Dave Carroll var en sån här, som man brukar kalla för en harvande musiker som reser runt på lite pubbar och spelar lite där man kan få fotfäste och så. Fram till den dagen han flög med United och de råkade krossa hans gitarr. Varför jag använder det här är ett ganska gammalt exempel nu. Den här videon har funnits ett bra tag på YouTube och 8,5 miljoner människor har ni tittat på den. Det är för att den är så svängig och trevlig att bryta med det så här så ni inte bara behöver lyssna på mig. Dave Carroll i alla fall, för Dave Carroll så blev det här hans genombrott. Han har inte bara gjort en 2 utan också en 3 United Breaks Guitars. För en månad sedan så var han nominerad till Entertainer of the Year när Östkusten samlade hela musikbranschen för att dela ut pris. Han vann inte men han var nominerad. Uniteds PR-folk hörde naturligtvis av sig när det här tog fart liksom, och sa att vi erbjuder kompensation. De hade från början, som han sjöng om i låten, ignorerat alltihopa och sagt att det där, vi känner inte till det där. När det här tog fart, då hörde de av sig och sa vi kan betala för det här. Värsta PR-proffset Carroll Halsson. Jag har ju tjänat så mycket uppmärksamhet på det här så skänkt ut i något välgörande. Idag säljer han sin musik och är liksom, som sagt så. Poängen med det här, det är inte alls att stå och titta på just den här låten och skratta åt den videon. Den är ju återigen det här att vem som helst kan göra det här, hur som helst, när som helst. Det här är en sajt som heter Sanningen om Nordea. Den handlar bara om hur värdelös Nordea är som bank. Och hur man ska lyckas byta på bästa och starkaste sätt. Och då kan man säga så här, ja, låt dem pyssla där hemma. Låt dem sitta och logga och twittra och knattra och chattra. Det skiter vi i, för vi har slipsarna och pengarna. Men då ska man veta att 91% av hela massan där ute, alla konsumenterna som man vill nå, de söker ju efter information innan de köper tjänster och produkter idag. Och när man söker på Google idag så ser första sidan, nu syns det lite dåligt där, men då ligger sanningen om Nordea till och med på första sidan idag för den har blivit så länkad och hot. Och det är ju ganska stor sannolikhet att man kanske inte i första hand lyssnar på vad Nordea-folket själva säger om sin egen leverans. Utan man kanske tycker det här verkar spännande och relevant. Återigen, vem som helst där ute kan när som helst vara en Dave Carroll eller en frustrerad kund som bara går hem och säger så här: nu får du fan vara nog. Så om man inte har liksom det här proaktiva tankesättet och känner så här, vi måste vara på det här. Trots att jag inte vet hur jag tjänar pengar så måste man ju åtminstone ha det här reglerna. Man måste ju åtminstone förstå att det spelar faktiskt ingen roll vad jag tycker och tänker. Det här pågår ju ändå. Och har jag ett stort företag så är det sannolikt som så att det pågår någon form av samtal om oss. Och gör det inte det så kanske jag har ett problem. Så det verkar alla helt ointresserade förutom vi som är här på dagarna och sitter 8 timmar och tittar på slides. Chris Anderson sa så här: we're all in the same business, adding value to the internet. Det här tror jag jättemycket på. Jag tror att även skomakaren nere på hörnet där, trots att man inte säljer någonting på nätet, har allt att vinna på att addera värde till internet. Att tänka så, mindset. Jag adderar värde, jag försöker kanske att lära folk hur man vårfixar sina skor, byter en sula själv eller sånt där. Det kommer de inte orka göra, men de kommer gilla mig som fan, så kommer de komma och så kommer de handla med. Addera värde till nätet. Jag var inne på det här tidigare och jag måste väl liksom få något avslut på den här första delen så vi kan bli lite mer konkreta sen. Jag var inne på det här med social search. För bara några veckor sedan så såg det var det här en jättebranschnyhet. Det skrevs till och med liksom, stora massmedier och sånt som tog upp det lite så här. Små missuppfattat men ändå. I USA så är antalet besök varje dag idag på Facebook fler än på Google. Och det kan man ju säga så här, det betyder inte allt. Nej, men det betyder någonting i alla fall. Trenden är ganska tydlig. Google har haft herraväldet över webben ganska länge nu och vi ser dem som helt ohotade. Vi tycker det känns helt omöjligt. Vi pratar ofta om att de har sån makt, vi blir rädda över makten istället. De är ju liksom till och med de enda som vågar utmana så här statsskick och diktatur genom att säga att kineserna, vi köper inte det här, vi går ut. Okej, vi vet att här finns halva jordens IT-befolkning i framtiden. Men